så slapp med rötter krafter ringa ju av mörka sidan. Vi kan ringen nyligen ha fått om moder framtida går. Den ginsplagg ögonen av nivgård visste att den behöver bli blodjo. Att den blir slukad av skuggård. Men är nej publisher att pitcha projekten till. Flyg dag från Grimner i vidgård slut. Amadevan full av hat. För att övertala någon om totala relation. Rör genen hur drängen äckel. Även Trollefjant har dock Tetris i roll. Nu, Morta, kan viska hur var Mirkord klämt. Det bör vara på ny! Lite kvill.